Efter att ha orsakat biljettrusning på Malmöoperan så kommer musikalen Joyride till Stockholm i höst, där den kommer ha premiär på Kinateatern den 11 september. Och den här succéföreställningen med Roxettes musik är den här gången medproducerad av ingen mindre än Per Gessle. Vår reporter Kristin Stein, hon har återhämtat sig från pensionärspartyt och nu bytt plats till Kinateatern. Ja, Kristin, vad kan du berätta om uppsättningen som kommer här i Stockholm? Ja men verkligen, alltså jag måste bara säga att jag är helt slut efter den här pensionärsbussen. Alltså det var så kul. Jag förstår inte hur de orkar hålla igång, men fantastiskt. Men som sagt, nu ska det ju handla om Joyride som kommer till Stockholm i september. Och den har ju verkligen haft succé i Malmö. Den var slutsåld i över ett halvår. Nu kommer den hit. Den kommer vara lite annorlunda. Som du nämnde där så är ju Per Gessle medproducent den här gången. Man kommer också ändra allt från manus. Man kommer också helt nytt cast och så vidare. Men vi ska få höra mer om det här från självaste Per Gessle. Hej! Hur känns det? Du får den här sportfrågan. Hur känns det att det snart blir premiär? Det känns fantastiskt spännande, såklart. Det är inte långt kvar. Nej. Och du är medproducent den här gången. Var det liksom en annan slags process this time around? Nej, inte direkt. Alltså det blev så att jag var medproducent. Nej, men jag gör egentligen samma jobb här som jag gjorde i Malmö. Det vill säga att jag försöker att vara ett bollplank till de som behöver min hjälp om hur man fraserar How do you do och the look och sådär på korrekt sätt. Faktum är att det är en stor skillnad mellan att sjunga musikal och att sjunga popmusik. Det har jag förstått. Det var en stor utmaning för mig att gå in i musikalvärlden, för jag har liksom aldrig riktigt gillat musikaler själv och inte kunnat någonting. Så det var i Malmö lärde jag mig väldigt mycket som jag försöker ta med mig hit. Och du sa ju det, alltså musikalvärlden är ju inte något du har gett in på tidigare. Och du har ju också fått frågan tidigare att upplåta musiken från Roxette till just musikalen. Men du har sagt nej tidigare. Vad var det som var skillnaden den här gången? Jag har sagt nej på grund av att manusen inte har varit tillräckligt bra. Så det står ju helt och har fallit på manuskvaliteten helt enkelt. Så nu hittade vi ju den här fantastiska boken Got You Back som Jane Fallon har skrivit. Som man kunde göra om till att bli en jättehärlig musikal. Och på något märkligt sätt så funkar låtarna hur bra som helst i den här storyn. Ja, hur var det att se dem då i Malmö och snart nu i Stockholm? Hur var det att se dem sådär på scen och att du får sitta i publiken? Nej, första gångerna var det ju man satt ju tårögd hela tiden. Det är väldigt mäktigt faktiskt. Jag är jättestolt över den här låtkatalogen såklart. Så jag tror att det är alla låtskrivares hemliga lilla dröm. Lilla guilty pleasure att få bli en musikal. Jag tror det faktiskt. Vad känner du att Marie hade tyckt om det här? Jag tror hon hade älskat det minst lika mycket som jag faktiskt. Det är hennes ande svävar över det här också, absolut. Var det någon sån här låt som du kände att den här måste vara med, annars så går jag? Nej, men alltså Roxette har ju en sån fantastisk låtskatt. Vi släppte ju över 60 singlar under vår tid och det finns ju hur mycket som helst som är allmängod som man säger. Så gillar man någonting av Roxette så kommer man ju älska det här. För det är ju proppfyllt av alla Listen to your heart och Dress for success och Must have been love och The look. Säg någon så är det med. Du har ju haft en otrolig karriär. Du har också gjort en världsturné. Nu är det musikal snart. Blir du ens nervös inför att det nu snart är premiär? Ja, det är klart att jag blir nervös. Jag är jättenervös inför varje spelning man gör och sådär. Men man är inte nervös på samma sätt som förr. Förr var man ju livrädd, det är jag inte längre. Men jag vill ju... Jag är ju minst lika fokuserad som tidigare och jag vill ju att det ska bli bra. Jag vill ju kunna göra mitt bästa och att alla andra kan göra sitt bästa. De bästa förutsättningarna. Så det är jag mån om såklart. Och vad är ditt tips till publiken? Vad ska man ta med sig från den här musikalen?
Nej, men det är en härlig musikal, mycket god stämning, mycket allsång och det är party, men det är också mycket tårar, så att den har lite av allt. Den har allt så att säga. Och vet du vad, vi har ju också en speciell gäst med oss idag. Berätta. Ja, idag faktiskt, denna fantastiska dag, så är Jane Fallon här i Stockholm, så jag tycker ni ska prata lite med henne. Hon står här borta. Om du tycker det så ska vi absolut göra det. Här har vi Jane Fallon som alltså är... den här musikalen är alltså baserad på hennes bestsellerroman. Så nu blir det engelska. Jane Fallon, thank you so much for joining us from London. You arrived yesterday. How does it feel to see your book come to life in this way? It's so exciting. It's so different to anything I've ever done before. And just to see the story, and obviously your words come to life, but then there's the music and everything. It's such good fun. It's great. Tell me a bit about what inspired this story for you. Well, all of my books tend to be about messy relationships. So not romantic relationships, but like betrayals and revenge. And I really like looking at the awful things that people do to each other in a kind of humorous way, do to the people they love. So I think I'd just been thinking about, my first book was about a mistress and a wife becoming friends, but in a very different way. And I was sort of thinking about it the other way around, about that relationship the other way around. So seeing the man caught in the middle of these two women. I just started thinking about how could I create this situation where he was living a complete double life, where he had a wife in town and a wife in the country, basically. And when you then got the question to do this musical, what did you think? I smiled for about a week because my agent phoned me up and said, how would you feel about Got You Back, which is the book, being made into a musical in Sweden with the songs of Roxette? And I was just like, I'd be thrilled. And then I couldn't quite believe when it then happened, because obviously you get asked these weird, random things all the time. But yeah, it's so unlike anything I've ever done before that it's made me really happy. What was your relationship before this to Roxette and the music? Well, obviously Roxette were huge in England in the kind of 80s, early 90s. So I thought I knew all their songs. I knew loads of songs. And then when we started doing this, I would hear a song and I think, I know that song. And you realise that you know way more than you thought. So yeah, they were a big part of my, I want to say youth, but I was probably in my 20s. But they were definitely a big part of that, yeah. Yeah, and I heard that your husband, Ricky Gervais, this Roxette was kind of his guilty pleasure. Yes, he loved a Roxette song. And he would often play them actually back then. So yeah, he's very pleased with what I'm doing now. So he's going to play them even more now probably. Thank you so much Jane for joining us. Ja, jag kommer ha Roxette-låtar på hjärnan resten av dagen, så där. Ja, men samma här. Det finns några riktigt bra låtar som aldrig släpper taget om en. Stort tack Kristin för att du uppdaterade oss om den kommande föreställningen som alltså kommer till Kinateatern den 11 september.